Visst är det otroligt att vår lilla del av världen, som är så vanlig, kan vara ett nytt spännande äventyr för någon annan. Någon som inte är härifrån och som kommit hit för att uppleva allt det där vi är vana vid. Meet the Locals är mötesplatsen som låter dig visa upp din värld för världen och erbjuda turister en lokalare och personligare reseupplevelse. Som en local kan du upptäcka nya kulturer vid ditt eget middagsbord, dela med dig av något av dina favoritrecept, ta med resenärer till dina egna smultronställen eller varför inte träffa nya vänner kring något av dina intressen. Låt våra gäster uppleva landet som vi gör det. Från det lilla till det stora. Från det okända till det mer kända. Så om du är stolt över den plats där du bor och vill träffa människor från hela världen som är som dig och samtidigt tjäna en extra slant, då har vi skapat mötesplatsen där du möter besökarna. Välkommen att bli en local.